Till sommaren skulle 43-årige polismannen Jesper Juhl lyfta sig. Men ett skott satte stopp för hans strömmar. I tisdags sköts han i huvudet och i onsdags dog han på sjukhuset. En 26-årig man greps kort efter händelsen och är nu misstänkt för mord. Jesper Juuls vänner beskriver honom som en människa utöver det vanliga. Som en respekterad hundförare och en engagerad eldsjäl. Det var inte bara professionellt som gick bra för Jesper Juhl. På det privata planet hade han två barn och till sommaren skulle han gifta sig. I onsdags, efter beskedet om att Jesper Jul avlidit strömmade människor till polishuset i Albertslund för att tända ljus, lägga ner blommor och lämna en sista hälsning. Under torsdagen hölls en minnesstund till hans minne. Där var också svensk polis representerad.